och jag tänkte vi bjuder lite på lite matlagning också för att variera innehållet på kanalen. Vi kommer göra lite pulled pork idag i princip. Den kommer jag inte gå igenom hur man gör, utan den får ni googla receptet. För jag har faktiskt köpt färdigköpt pulled pork som tydligen ska vara väldigt god. Den ska in i ugnen, sen drar vi isär den som man gör med den. Däremot det vi ska ha till, jag vill ha lite som en mexican bowl typ. Det blir lite mexikanskt ris och så blir det lite tillbehör uppe på den där då. Lite salsa, lite gräddfil och lite så gott. Men jag tänkte att vi börjar hacka lite grönsaker, allt vi behöver, tillbehören, till pico de gallo och till riset. Och sen börjar vi koka riset och då bör köttet vara färdigt och sen kör vi en liten snygg uppläggning där. Jag kommer skriva hur mycket av varje använder istället för att prata direkt i kameran. Så jag filmar det jag gör och så kommer det stå nere i hörnet hur mycket jag har av varje ingrediens och hur, vad ni ska göra med det här rättare sagt. Så vi kör på, så ska jag tända här lite också. Grönsaker och hackning och sådana saker än egentligen själva rätten. Köttet sköt sig självt, riset sköt sig självt och du fräser upp lite lök som ni såg. Och sen är det egentligen bara upplägg av alla små grejer och massa olika smaker och surt och salt och sött och salsa och lite hetta gärna. Man kan gärna toppa med lite tabasco om man vill eller jalapenos. Men så här blev det. Nu ska vi hugga in här innan det blir kallt. Och klockan är 9 så det är dags att käka efter gymmet. Tack för att ni tittade på denna videon, så får ni gärna klicka en like om ni gillar det och dela gärna receptet om ni tycker det var bra. Men någon som ni tror skulle uppskatta det. Så ha en fortsatt trevlig kväll så ska vi gå och lasa här på maten.